Hallå kära lyssnare och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Hälsa kommer inifrån. En podd av kunskapsföretaget Holistik. Mitt namn är Elsa Torell och jag är en del av Holistics marknadsteam. Och med mig i studion idag så har jag Amanda Mickelin som är en av grundarna av Holy Crap. Sveriges största podcast inom spiritualitet och holistisk hälsa. Vi kommer att få lära känna Amanda bättre och höra om hennes holistiska och spirituella resa. Amanda har dessutom under året gjort stora kostomställningar efter att ha tagit vårt matintoleranstest och tarmtest komplett. Så vi kommer att få höra om hennes resa och hur hon mår idag. Låt oss sätta igång. Hej Amanda. Hej Elsa. Varmt välkommen hit. Tack snälla, det är så kul att eh, vara här med er idag. Jag sa till min kollega som jag precis eh, gick ifrån att eh, det är nog roligt för att holistika är ett varumärke som har funnits med mig i, men kan det vara, 20 år? Ja. Oh. Gud. Och nu sitter vi här idag så Aa. det känns jättekul och en jättestor ära. Ja vi är så glada att vi äntligen fick dig hit till studion. <laughs> att vi fick ihop det här. Mm. Men du, du driver ju Holy Crap tillsammans med Matilda mm -hmm. Ritzen. och kan du berätta lite om er? Vilka är Holy Crap och vad gör ni? Holy crap startade för fyra år sedan, faktiskt nu i november. Så det var liksom fyra års månad. Vi, vi missade vår fyraårsdag så vi bara, vi får fira hela månaden. Härligt. <härligt> så det startade med en podcast inom Holistisk hälsa och spiritualitet. Mm. Då vi båda sedan vi var kanske tonåringar, 16-17 år har haft ett väldigt stort intresse för just det spirituella och det holistiska. Mm. Och för min del, alltså det går, häromdagen så såg jag att jag hade en sån här, vad var den hette, Spells för unga häxor, det var någonting sån här, mm. En bok jag fick av min mamma när jag kanske var 14 år där man kunde eh, tillsammans med olika örter blanda ihop sina egna små brygder och okay. du vet, där, manifestera saker som helst. Jag tror att det här intresset har funnits med mig väldigt länge. Mm. Så nästan så länge jag minns. Mm. och eh, Sen så var det så att jag bodde i LA i två år, mellan 2017 och 2019. Just det. Och där, det är ju verkligen eh, ett mecka när det kommer till hälsa och spiritualitet. Mm. och Jag har egentligen en helt annan bakgrund inom marknadsföring, branding, kommunikation. Mm. Och jobbade i LA på ett techbolag. Men hade allt det här runt omkring mig. Min chef hade sina liksom stresskristaller på bordet. Folk hade sina egna healers. För att inte tala om utbudet när det kommer till uh. allt från adaptogener, alltså olika svampar till superfoods. Allting som finns liksom på marknaden i LA. De säger ju att, jag tror att det är någon sagt att USA kanske är, framförallt då LA, New York, mm. kanske är tio år fram när det kommer till liksom just hälsotrender. Mm. Så att bara få leva och andas det här i två år fick mig att eh, känna att det är ju den här vägen jag ska gå i livet. Jag ska inte jobba på något techbolag, jag ska Nej. inte jobba med produkter som jag inte känner liksom en, eh, en själslig koppling till. Mm. Så att på något sätt så blev det starten för Holy Crap då jag hittade kanske till tio olika poddar inom just ämnet spiritualitet och holistisk hälsa. Skickade de här till Matilda och bara såhär, varför finns inte det här i Sverige? På mm. den, på den tiden, eller bara säga, det här är ju bara fyra år sedan. Ja. <laughs> men då fanns det nästan inga poddar inom spiritualitet. Inom det ämnet här i Sverige. Nej. Så att jag flyttade hem eh, till Stockholm och sa till Matilda, är inte, ska vi inte bara starta en podd, du och jag? Mm. Inom just spiritualitet. I och med att vi båda längtar efter det här men det finns ju inte så då kanske det är att vi får göra det själva. Mm. Och sen på den vägen är det. Vi startade två månader innan pandemin. Ja, okay. Och det tror jag att var en sån där universell tajming. Nej, men det var verkligen. verkligen. Eh, kändes väldigt så här, meant to be för att då kom pandemin. Många blev eh, inlåsta i sina hem. Många började fundera på vad, vad vill man göra här i livet? Min mm. hälsa, trivs jag där jag är. Många hade väldigt liksom, mycket frågor, och tankar om livet. Mm. Och sen så kom vår podd som just liksom behandlade de här ämnena så att jag tror att det var lite ja, menat att den skulle komma just då. Mm. Mm. Och sen har det utvecklats därifrån för idag så gör ni ju mer än liksom mm. bara podda. Ja, så det har ju gått från en podd till att bli liksom ett helt företag där vi båda jobbar heltid just nu. Mm. Där vi har då fortfarande vår podcast Holy Crap Eh, och snart kommer det komma ytterligare en podd där vi kommer intervjua internationella mm -hmm. gäster. Så vi var nyligen i LA och intervjuade många av här, eh, med många de personer som vi själva ser upp till. Ah. Så det kommer snart släppas. Och Sen så har vi även retreats. Vi har väl haft sex, sju retreats hittills. Just det. Som vi kallar healing retreats. Där vi, för att Både jag och Matilda är ju utbildade coacher. Jag är holistisk coach. Mm, um, Jobbar med healing, har gått i ett och två, men idag kallar jag det min intuitiv healing. Ah. Då den liksom helt en växer, expanderar i takt med mig. Mm. Så kör jag den och sen har jag min somatiska healing då jag har väldigt intresse för just kroppen och mindet. Liksom kopplingen däremellan, liksom kropp, mind och soul. Okay. Att förstå just det här med liksom känslor, hur det manifesteras fysiskt i kroppen. Mm. Så den healingen håller på att växa sig större och någonting som jag lägger mer och mer tid på. Och sen så håller jag på med sound healing och breathwork. Så det mm. är liksom, vi gör mycket under Holy Crap och sen har ah. vi event och ah. event retreats, äh, kurser. Ah. Mm, mycket på gång. Ja, ah, men vad härligt. På er hemsida så har ni ett citat från att ha känt oss otillräckliga, lidit av ångest och oro och jagat bekräftelse från en yttre värld förstod vi att sann lycka och kärlek endast kan uppnås genom en inre resa där vi kan hitta tillbaka till vårt sanna jag. Kan du berätta lite mer om den här inre resan och vad innebär det för dig att hitta tillbaka till ditt sanna jag? Mm. Men det här är någonting som, som verkligen går det var en, jag ser nästan som ett före och efter. holy crap. Och mm. Jag kommer själv från en bakgrund som jag berättade när jag jobbat inom marknadsföring, kommunikation mm. och hela det spåret. Där jag till slut insåg att, vem är det jag lever mitt liv för? Mm. Trivs jag där jag är? Och det här visade sig i form av eh, utmattningssyndrom, ångest, oro, mm. eh, hälsoproblem. Det var som att universum, kroppen, livet, mitt högre jag, vad man nu vill kalla det, mm. verkligen försökte visa mig att du är på fel spår. Stopp, dra i bromsen mm. och börja reflektera, börja titta på dig själv, titta på livet där du befinner dig. Mm. Är du lycklig? Gör du det som din själ mår bra av? Ja. Och det gjorde jag absolut inte. Nej. Utan jag var väldigt prestationsdriven. Eh, och Mycket kanske kommer från att jag är stora syster mm. till två yngre syskon och har väl från barnsben fått eh, med väldigt mycket uppmärksamhet just när jag har varit liksom duktig. Mm. Och Det här tror jag verkligen har satt sig ett så här, um, sår kring prestation. Att Jag har trott att om jag bara bevisar mig, om jag bara får det här marknadschefsjobbet eller om jag gör det där, mm. då kommer jag få kärlek från min omgivning. Mm. Eh, tills jag satt och insåg att jag gör saker och ting för min omgivning, men jag lämnar mig själv. Mm. Det är det som händer. Mm. När man gör saker och ting för andra, så lämnar man sig själv. Jag tror det är så vanligt. Mm. Otroligt vanligt. Och Den känslan av att lämna sig själv, den är ju fruktansvärd. Man mm. Det är då jag upplevde alla de här symptomen kring stress, utbrändhet, hälsoproblem. Framför mm. allt när det kommer till magen. Mm. Äm, men vet, allt från att tappa hår mm till att ha jättelåg energi, stressad. Mm. Så det var, nej men det var så mycket indikationer på att jag inte gjorde det jag skulle göra. Mm. Och sen så, som jag berättade innan, då, så flytten till LA kom att förändra jättemycket för mig. Mm. Och Då jag insåg jag att mina största intressen i livet är ju verkligen hälsa, holistisk hälsa, spiritualitet, självutveckling. Mm. Finns det möjlighet för mig att kunna jobba med det här? Ja, vem säger att jag inte skulle kunna jobba med det? Mm, nice. så det var som att jag sakta men säkert fick ställa om mina så programmeringar. Vad innebär det att vara lyckad? Mm. Innebär det att ha en bra... Liksom, en hög lön, en bra titel eller innebär det att göra saker och ting man älskar? Mm. Och Jag landade snabbt i att här, nej men för mig handlar det om att göra det jag älskar. Så jag lämnade en karriär, hoppade på det här spåret med mm. podden, healing, utbildade mig till coach. Mm. Tjänar betydligt mindre mm. idag än mm. jag gjorde för några år sedan. Men jag känner att allt det har verkligen varit så värt det. Mm. Och När det kommer till min hälsa så mår jag också så mycket bättre än vad jag gjort på flera år och jag känner att hela mitt liksom nervsystem är så reglerat, så lugnt jämfört med det var för några år sedan. det var ständigt liksom i det sympatiska mm. nervsystemet. Det var liksom fight and flight. Ja. För att jag på något sätt hade lämnat min kropp och min själ. Lite så kändes det som. Mm. Och sen så, jag menar, jag har en två och ett halvt åring så självklart har jag liksom stressiga stunder. Ja, som var som ja. det här, innan den här intervjun, som i natt. Mm. Sovit kanske två timmar. Mm. Eh, har nyligen varit sjuk, så min röst är lite så här krasslig. Så att, ja. Självklart, livet händer men, men det är på en helt annan nivå. För att nu har jag liksom den här själsliga lyckan. Mm. är liksom på en helt annan nivå än vad den var för några år sedan. Gud, vad fint att det är att vara, väl det eller? vi menar med det här med att leva inifrån och ut. Och inte söka det yttre utan verkligen gå tillbaka till och kolla. Vad mår jag bra Vad gillar jag? Och mm. Då kan man ju faktiskt gå tillbaka och kolla på barndomen. Vad var det som gjorde mig lycklig när jag var barn? Mm. För Där har vi så många ledtrådar. Kan du inte berätta lite mer om den här healingen du sa innan? Reiki healing håller du på med och sound-healing mm. och mm. den nya också somatiska. Somatisk, den. Precis. Ah, precis. Kan du berätta först om Reiki vad, för de som inte vet vad mm. det är? Reiki det är en healing-metod som kommer från Japan mm. och den är över, tror, långt över hundra år gammal. Och det är en metod som går ut på att man som utövare kanalisera livsenergi. Mm. Och Livsenergi är ju den energin som får oss att leva, mm. som får oss att må bra, som får växter att kunna växa. Det är den energin som, som får allt levande på denna jord att leva. Mm. Och Det här kan man ju tillsätta genom bra, ekologiskt närodlad mat, har jättehög livsenergi. Mm. Eh, träning, rörelse frisätter livsenergi i kroppen. Att dricka mycket vatten. Så det finns ju verkligen olika metoder för att fylla på med livsenergi. Mm. Och ju mer livsenergi vi har i våra kroppar, desto bättre mår vi. Desto friskare är vi, desto gladare är vi. Mm. Eh, sen så finns det andra sätt att tillföra det här och det är genom till exempel reiki. Där mm. du kan antingen på distans eller via handpåläggningar på olika liksom, punkter, med mm. på kroppen, så placerar du dina händer och då kan du fylla på också med den här livsenergin. Vad häftigt. Mm, och, eh, man har ju till och med forskat på Reiki och det är många mm. sjukhus, runt om i världen, som använder sig av Reiki. Mm. Både på cancerpatienter och på andra, i andra liksom sjukdomsfall. Mm. Men inte i Sverige. Inte i Sverige? Nej, <laughs> inte än. Men jag hoppas. Och, men det man kan forska Vacken. på med Reiki är ju att, Reiki, när man sätter igång liksom energiflödet, så aktiveras det parasympatiska nervsystemet. Jag pratade innan om det sympatiska nervsystemet, så mm. är där vi är i fight and flight, där kroppen är uppe i en väldigt liksom, hög stressnivå. Sen behöver man en balans. Man behöver både sympatiska och parasympatiska nervsystemet för att, för att vi mår bra av en liten dos stress. Men när det mm. blir för mycket, vilket det lätt kan bli liksom i dagens samhälle, där vi lever kanske som, som vi just nu, i Stockholm, mm. en storstad. Mycket människor, mycket skärmar, elektricitet, mm. eh, stressiga jobb. kanske, Bara människorna runt omkring en. Mm. Så det är väldigt lätt att man hamnar i det, eh, med det sympatiska. Men det parasympatiska nervsystemet, det är rest and digest. Det är där vi går ner i och vila och mm. återhämtning. Och det är också där eh, kroppens läkning sätter igång. Mm. Det vi eh, smälter vår mat också. Precis, mm. rest and digest. Att det är då liksom, hela systemet fungerar. Mm. Och Med hjälp av Reiki så aktiverar man det parasympatiska nervsystemet. Och det här har man kunnat forska på. Mm. Så Det är väldigt intressant. Gud var häftigt. Mm. Hur hittade du just till healingen då? Det var faktiskt vår första gäst som vi hade i podden. Mm -hmm. Rosanna Idgensdotter heter hon. Um, ah. Hon var det. Ah. Och då vet jag efter det avsnittet, det var någonting som bara... Men du vet när man bara hör om någonting för första gången och känner liksom att här finns det någonting mm. Så då känner jag så här efter avsnittet så var jag så nyfiken. Jag hade även testat på Reiki under tiden jag bodde i LA och kände mm. att det här är ett område som känns så... Eh, jag blir bara liksom så nyfiken och det känns... Ja men du vet, någonting känns riktigt spännande, man kan inte liksom sluta tänka på det. Nej. Så var det som att, det här måste jag utbilda mig i. Mm. Och först till en tan alltså tanken var att göra det för min egen skull. Att kunna ge mig själv healing, kunna ge min man healing. Mm. Men sen så blev det som det brukar bli, öppnades en möjlighet en studio i Stockholm frågade om jag vill komma dit och hålla healing. Mm. Så då blir det att jag började jobba med det också. Vad häftigt. Mm. Men det gör du inte nu fortfarande? Jag jobbar med det i, i Holy Crap så har mm. vi också, för man kan arbeta med den här energin på distans. Just det. Mm. För att energi säger man ju går genom tid och rum. Det är ju samma sak att du kan ju tänka på en som bor tvärs över liksom, jordklotet. Eller det här med att... Mm, eh, du kanske så här, tänker på en person och sen mm. ringer personen mm. några sekunder senare. Det är ju när vi skickar energi till varandra. Ja. Och Samma sak med den här healingenergin, att det spelar ingen roll om du finner dig på plats eller om du befinner dig på andra sidan jorden. Det fungerar i alla fall. Det är som så här wifi. Mm. Så du kan ju ringa till en annan jorden. Det är trådar. Jorden. Precis, det är ja. trådar, energitrådar. Så i Holy Crap så brukar vi ha distanshealing och där har mm. vi haft, jag tror jag har haft som mest över 2000 personer Oj. på en healing på en och samma gång. Wow. Och det blir ju så kraftfullt och det är ju så fint att ta del av men, allas upplevelser efteråt. och mm, Det fungerar. Mm. <laughs> så, så idag, jag erbjuder fortfarande en-on-one liksom on one, där man kan boka på min hemsida. Mm. Men det är inte min liksom, huvudsyssla utan vi har väldigt mycket annat också. Mm, just det. Mm. Och soundhealing i det här, då? när kom det in? Och Vad, vad innebär det också? Mm, soundhealing är en annan healingform som verkligen är en favorit för mig. För att jag är en person som har väldigt mycket tankar. Mm. Jag vet, jag har varit hos flera <laughs> men, Energy readers, eller att man tar reda på, inom human design, som är en energityp man kan avläsa och Varje gång får jag höra att, det är så här, du har så mycket energi just kring mm. ditt rotchakra. Mm. Det var någon som sa att din hjärna fungerar liksom 20 gånger snabbare än normal hjärna, för att det är så mycket som pågår hela tiden. Oh, ja. Jag vet inte, men det är inte ah. jättehärligt heller, för att det är så här, konstant snurr i huvudet. Ah. Så jag själv har varit en person som har haft ganska svårt att komma ner i varv och liksom hitta grundning och hitta liksom tystnaden. Mm. Uh, och sen så var det faktiskt också i LA. Jag har mycket att tacka LA för. Mm. Så jag fick pröva på soundhealing för första gången. Och det är um, vad kan man säga, kristallskålar mm. som man spelar på. Just det. Och det här bildar en ljudfrekvens som är väldigt... Liksom, en hög ljudfrekvens. Mm. Och den här ljudfrekvensen är så pass hög att den når alla celler i kroppen. Så när man är på soundhealing så, så blir det ett... Jag tycker att det är, alltså, ja, det är väldigt väldigt skönt. Men det det, blir måste väldigt, testa, det liksom, känner jag med båda de här, jag har inte ah, testat det här någon gång. Det blir ett efteråt. väldigt... Mm, jag, ska, jag vill inte kalla det intensivt men det blir väldigt... Det, det är verkligen en ljudupplevelse. Många upplever att ljudet nästan sköljer över kroppen mm. som en våg. Att mm. Det är som att du är inne i den här skålen. Mm. Och det blir så pass höga ljudfrekvenser, så mycket information för hjärnan på en och samma gång. Mm. Att den kan nästan helt och hållet välja att stänga av. Mm. Mm. Oh, så att oh, yeah. Det blir som att jag försvinner bort under en sound -session, för session ah. Hjärnan är så här, äh, men det blir så mycket information för den att ta in. Mm. Så då blir det istället att den stänger av. Vilket gör att kroppen också kan gå ner i en väldigt, väldigt djup avslappning. Det är som att du verkligen gå ner i det här parasympatiska åt återigen. Mm. Så kroppen hamnar i en djup djup avslappning, där verkligen kroppen kan läka. Och De här ljudfrekvenserna går också in och balanserar energiflödet i kroppen. Mm. Så det blir som en liten eh, återställare för hela energiflödet. Mm. En soundhealing-session. Wow. Mm, och för, om, om det är någon som lyssnar nu som, som har som jag, har mycket tankar, så, så kan jag verkligen rekommendera soundhealing. för att det är typ den enda healingformen som bara fått mig helt liksom, knocked out. En mm. liten omstart. Verkligen omstart. Ah. Så, wow. Det kan jag rekommendera. Mm. Och eh, Det erbjuder ju också. Det vi, vi tar in soundhealing på våra events och retreats. Men eh, jag kommer säkert erbjuda det också framöver i Stockholm som klasser som man kan gå på. Mm. Mm. Häftigt. Då måste jag komma. Du är så välkommen. <laughs> Tack. Och den här somatiska healing då? Mm. Hur skiljer den sig från de här andra två? Nej, men den somatiska healingen, den kom igenom eh, i somras. För att mm. Jag känner väldigt starkt att det var en ny form av healing som ville igenom. Och för mig de senaste åren så har jag intresserat mig väldigt mycket just med liksom, tankar mm. och känslor. Vad är det? Mm. Det här med att få uttrycka alla känslor. För att ofta, vi lever i ett samhälle där det kanske inte är helt socialt accepterat att känna så mycket som vi faktiskt gör. Nej. För om man kollar på barnen så är ju de arketypen av hur en människa ska vara. Mm. De är ledsna ena stunden, de stunden, glada andra stunden. Känslor är bara som ett konstant flöde i deras kroppar. Strömmar Och de har, ut. Det strömmar ut. Mm. Och Det är precis så som det är meningen att känslor ska lite fara för att känslor är ju en energi skapad av en tanke, som är en energi skapad av en situation. med mm. Olika liksom frekvenser där vi har liksom uppfattat en viss typ av frekvens. Mm. Så känslor är ju inget mer än en energi, men ändå finns det så mycket kopplat till olika typer av känslor. Som ilska är ju en känsla i vårt samhälle som, som inte är så liksom uppskattad. Eller är verkligen Du ska inte uttrycka ilska, för då är man mm. en dålig person. Nej, men Vad det än kan vara. Mm. Eller liksom sorg är många som också har svårt att kanske uttrycka. Mm. Um, men i och med att känslor är en energi och energi kan aldrig förstöras. Mm. Vi kan inte liksom förstöra en energi. Nej. Utan varje gång vi känner känslor i vår kropp och inte uttrycker dessa, så blir det så att vi trycker ner de här känslorna i våra kroppar. Mm. För att vi kan inte bara, om det är så att du känner sorg i en stund, så kan inte du bara um, du kan inte bara liksom blockera den här sorgen eller mm. tro att den ska försvinna. Utan du kommer istället att lagra den här sorgen i din kropp. Mm. Och Det är det som händer, att när vi lagrar massor av känslor som vi inte uttrycker, så blir det en stagnerad energi i kroppen. För att vi vill för att vi ska må bra, det här med livsenergi som vi pratade om innan, mm. då vill vi att vi har ett konstant flöde av energi mm. i kroppen. Det är då vi känner oss liksom friska, det är då vi är glada, det är då vi känner oss pigga. Och, allt det här, med så fort det är energi som stagnerar i kroppen, på grund av att vi inte uttrycker den eller släpper ut den, mm. då kommer vi också känna det här i form av att vi kanske blir trötta, vi kanske får ont på olika delar i kroppen, mm. vi kanske blir sjuka. Och Allt det här är för att den här energin som sagt stagneras. Mm. Och Det finns ju folk som går ett helt liv utan att uttrycka känslor. Mm. Och Det som händer också är för att alla känslor sitter ihop i ett känslospektrum. Mm. Så du kan inte heller bara välja att bara vara en glad människa. Nej. För att glädje och sorg är ju bara två känslor i det här känslospektrumet. Och där måste antingen alla känslor få kännas lika mycket, mm. eller så kommer du att döva ut alla känslor. För att om du inte kan känna sorg, den djupa sorgen, så kommer, ändå in, så kommer du inte kunna känna den liksom, den riktiga den, lyckan, den, den kanske. Lyckan, ja. Precis. Mm. För att det hänger ihop. Så att det blir så att du dövar alla känslor och mm. kanske går genom livet och inte känner så mycket. Nej. för Det finns ju de som går och kanske inte men känner så mycket känslor för då finns det känslor som man väljer att döva. Mm. Gud, det låter jättehemskt. <laughs> <laughs> ja, det är så hemskt. Och vi får ah. kanske lära oss tidigt när mm. vi är barn att så här, eh, sluta gråta. Mm. Och där, för jag har en två och ett halvt åring hemma och där är jag så noga med mm. till min partner, till mina svärföräldrar, till mm. mina föräldrar här, om August är ledsen, låt honom gråta. Mm. Börja inte distrahera honom. Titta Nej. ett flygplan, eller, vet, så här, försök leka med honom. Utan när han är ledsen så ska han få gråta mm. tills dess att han väljer att han är klar. Mm. Och inte Precis. gå in och avbryta. för att Det enda vi kommer göra är att vi trycker ner den här känslan i hans system. Mm. Antingen kommer den ligga där tills dess att han får en ny, en, kommer en ny situation där han får mm. uttrycka den. Eh, men i och med att vi trycker ner den så kommer det kanske bli en explosion av känslor istället. Han kanske inte får den där glassen Nej. och då kommer den här explosionen av känslor för att det har ju legat kvar i systemet och det måste få komma ut. På något komma sätt. ut. Ja. Precis, och där är ju barn så intuitiva så att där hittar de situationer där de får uttrycka. Mm. Så i det här kan det också vara väldigt fint att tänka på att Ibland behöver ett barn höra ett nej, för att barn är så intelligenta. Mm. Så att Om det är så att de har mycket känslor kroppen som de känner måste få komma ut, mm. då kan de testa sina föräldrar också. Så här, genom att ifrågasätta någonting. Eller så här, jag vet att jag inte får göra det här, men ändå mm. så ber jag om det. För att De behöver ett nej för att få mm. uttrycka. Mm. Så därför kan det vara väldigt fint att öva på det här med att sätta gränser till barn. Mm. Just för att de ska få chans att släppa ut de här känslorna. Mm ja ah, okay. alltså, I det somatiska då, för ah. att ta oss tillbaka dit. Ja. Eh, I den healingformen, där jag jobbar jag väldigt mycket med den fysiska kroppen. Mm. Eh, I en aktiv meditation tillsammans med en ljudupplevelse. Mm. Där de som deltar får chansen att komma ner i deras kroppar för att utforska vad det är som ligger där. Mm. För att när det är som sagt när vi dövar känslor och det blir en stagnation så kan det här leda till att man får ont i vissa delar av kroppen. Mm. Och Då får man i den här healingen utforska kroppen, se vad det känns i kroppen. Mm. Vad man intuitivt känner att här sitter det någonting. Så får man utforska den här delen av sin kropp. Mm. Och Healingen hjälper också till att um, förlösa emotionella mm. eller förlösa känslor. Mm. Emotionella releaser. Så healingen är en form eller en healingform som jag tagit fram där eh, kroppen och själen ska få dansa tillsammans, ska få mötas. Mm. För det är när man hittar balansen mellan själen och kroppen som harmoni uppstår. Mm. Och att faktiskt titta på vad det är för känslor som ligger där. Många brukar också få releaser under en sån healingsession, att man kanske helt plötsligt känner sorg. Men mm. man vet inte varför man är ledsen. Nej, just det. Men att då få släppa ut den sorgen. Det, är det något kanske något. är en sorg som har legat, mm. legat i flera år. Du kanske inte har någon aning om vad den är kopplad till. Nej. Och Det är just det grejen är med känsla att Vi behöver inte ha någon story kopplad till känslan heller. Utan Nej. en känsla är bara en känsla. Mm. Och ofta känner vi att vi måste hitta, liksom, hitta kopplingen, hitta liksom, orsaken till just den här känslan. Mm. Men det är då också vi lägger så mycket laddning i känslorna. En känsla vara bara. Det är någon som har sagt åtta sekunder till mig. Mm, mm, ja. Och Ändå kan det vara en känsla som vi håller inne ett helt liv istället för att bara mm. i åtta sekunder sitta och känna den här känslan, låta den få komma till uttryck och sen mm. släppa iväg den. Mm. Ja, Det låter ju väldigt mycket härligare att ta tag i den på en gång. För att mm. Jag kan tänka mig om man då lagrar massa eh, till exempel känslor av mm. ilska. Så. Och sen så, som du sa, en explosion kan det ju bli sen till slut. Eller att den liksom blir, då, kanske, då blir den väl åtta sekunder gånger ja, hur Precis. många gånger som du skulle ha känt den här känslan. Exakt. Och där brukar jag ta ett exempel bland vet, de här mm. surgubbarna. Man ja. kan se på stan de här som eh, i bilkön eller ja. någon sån här liten um, polis i området. Mm. Där kan det ju vara män. Mm. För ofta i vårt samhälle så är ju kvinnor generellt sett lite bättre på att kanske uttrycka känslor. Det har i alla fall sett se mm. ut så. På det har i alla fall varit mer tillåtet. tillåtet liksom. Precis, mm. på grund av en programmering. Det här med att män ska vara stora, starka, män ska inte gråta. Mm. Så det har blivit som en, en liten programmering i vårt samhälle. Mm. Och där kan ju män då framförallt kanske gå runt med det kan vara ilska till sin mamma eller ilska till sin fru. Vad den mm. kan vara. Men sen är det som att de hela tiden måste uppsöka situationer där de får pisa ut den här ilskan. Mm. Så att när man är offer för en av de här liksom, surgubbarna eller surtanterna eller surkvinnan. Vad den mm. kan vara. Mm. Det är bara ett exempel. Så ska man veta att det här har inget man själv gör Utan det här var kanske behövligt för den här mannen eller kvinnan att få release lite mm. känslor. Mm. Det har inte med det att göra. Men du är ju uppvuxen i Göteborg mm. och sen så som du berättat så har du ju bott två år i LA och nu bor du i Stockholm. Ja. Du har liksom vandrat mellan storstäder. Hur, hur tycker du det är att leva, eller hur är det att leva liksom, holistiskt i stor, storstäder? Vad finns det för utmaningar? Mm. Jag bara, vad finns det inte för utmaningar? Det är många. Det är många. <laughs> ja. Ja, gud. Ja, jag bodde ett halvår i Paris också. Den, där talar man också väldigt mycket liksom, avgaser och ja, eh, Mycket som händer. Mm. Eh, nej, det är inte det lättaste att kanske leva i en storstad om man inte har de rätta verktygen. Om man vill leva liksom ett holistiskt liv mitt i en storstad. Jag själv mm. längtar ut jättemycket till naturen, till skogen och känner mm. liksom att mina År i storstaden börjar ta slut. Jag, jag har lite... Nej men, det är, ett, ja, det är så pass. Ja. snart ett avslutat kapitel känns det som. Mm. Men, men vad gör du? Eller har du några mm. tips? då? Eh, ja, men mina bästa... Alltså det, det som började den här resan för mig, det var ju framförallt kosten. Att förstå mm. hur viktig kosten är för mm. att vi ska kunna uppnå en bra hälsa. Mm. Och För mig började det med att jag fick en autoimmun sjukdom mm. när jag var Mm, nu ska vi se. 19, skulle vi fylla 20, mm. um, så fick jag du vet, det här svininfluensavaccinet. Mm. Uh, det var ju jättemånga som fick uh, den här sömn... Vad heter det? Narkolep mm. Narkolepsi? Ja, eh, nu blev jag osäker också på namnet, mm. men ja precis, den när man kan somna. Precis, helt, eh, och det är ju en ja. autoimmun sjukdom. Det, var mm. många, och det blev ju väldigt känt liksom, att det vaccinet orsakade just mm. den typen av autoimmun sjukdom. Men sen så har jag även orsakat flera andra autoimmuna sjukdomar. Där jag fick en som hette DLE. Mm -hmm. Som är DLE-lupus, som är kopplat till SLE, men det här är endast eh, kopplat till huden. Okay och Jag vet att det var bara några veckor efter att jag tog det här vaccinet så fick jag ett stort rött utslag på näsan. Okay. och Jag började fundera på vad, vad är det här för något. Det är liksom ingen finne, det är inte eksem. Det var något annat. och Det här började vandra på olika delar av näsan, på mm. öronen. Jag tror jag fick på något finger. och Jag gick till vårdcentralen, till läkarna och ingen visste vad det var. Nej. Och jag fick till slut en specialisttid till, eh, om det var kalanderska, i alla fall ett universitetssjukhus i Göteborg. Mm. Och Då satt jag där på en brits i ett, ett rum där, varav det kommer in 20 stycken olika specialistläkare, en och en som är inne och kollar några sekunder på mina utslag. Mm. För att det har gått så lång tar har man ingen aning vad det var. Nej. Så då känner jag mig som så här ett försöksdjur som satt där. Det bara kom in liksom. läkare, efter läkare efter läkare för att kolla på det. Här. Ah. Men då fastställer man efter det att det här var Delia lupus. Okay. Och Det är en autoimmun sjukdom som man kan ha genom hela livet. Och ah. Det kan orsaka men ganska, ganska stor problematik för den som har det. Mm. Man kan liksom, om du sätter sig i huvudet kan man tappa hår och du kan mm -hmm. liksom få stora fjällande om röda utslag över hela ansiktet och kroppen. Mm. Framförallt på händer, fötter, ansikte. Alltså det som är mest exponerat. Mm. Och Det som triggar igång den här eh, sjukdomen är bland annat stress, mm. eh, kyla, sol. Eh, andra faktorer som ja, men till exempel vad du äter. Och, lite så här. Mm. Eh, och Jag fick höra av läkarna att du kommer aldrig mer kunna vistas i solen. Du kommer oh. behöva ha, vara klädd från topp till tå i solen och använda solskyddsfaktor 50 för mm. resten av livet. Mm. Och det här sa till en 19-årig solälskare. Liksom. På den tiden skulle, var ju modet att man skulle vara väldigt brun också. så att, ja. eh, Jag älskade eh, att vara i solen. Mm. Och Jag vet att jag blev så... Eh, men det var ju nästan som en dödsdom för mig 19 mm. år att få, få höra det här. Att jag aldrig någonsin mer kommer kunna gå i bikini i solen eller kunna sitta i solen och med mina vänner och dricka ett glas vin eller vad jag mm. nu gjorde på den mig. Men eh, jag är också väldigt liksom, envis av mig mm. och kände liksom så här. och har alltid haft lite så här med, med auktoritet. Jag har lite mm. svårt att, mm, att ha överhuvudet, någon som säger till mig att så här mm. kan du göra, Så här mm. får du och inte får göra. Mm. Så att jag känner ganska snabbt att fast ska den här läkaren få sitta och bestämma hur jag ska leva mitt liv? Mm. Och kände där och då att den här sjukdomen ska inte få liksom äga mitt liv. Nej. Utan jag började göra massor av research på just autoimmuna sjukdomar och hur man kan reglera, hur man kan kanske inte läka ut, för de säger att det är lite omöjligt att typ mm. läka ut en autoimmun sjukdom. Men jag tänkte att det är klart man kan läka ut en autoimmun sjukdom. Det är väl, man kan väl läka ut allt, tänkte mm. jag då. Så att jag började göra jättemycket research och kom fram till att för att jag ska inte få då hamna i ett skov där mm. sjukdomen liksom blossar upp, så är det väldigt viktigt att jag inte utsätter min kropp för stress. Nej. Utan jag måste börja tänka på att gå och lägga mig i tid. Mm. Helst innan klockan 10 för att få de bästa sömntimmarna. Mellan 10 och 12 är väl då kroppens celler återhämta sig eller bygga upp sig. Mm. Så varje dag så gick jag och mig innan klockan tio, det blev liksom en stenhård deg. Klockan tio, då, då ligger jag och sover. Mm. Jag började endast köpa ekologisk mat. Mm. Lagade all mat från grunden. Började äta sötpotatis, hummus. Mm. Mina vänner brukar säga att jag var nog den första i Sverige som, som introducerade sötpotatis. Det var liksom 2009 <laughs> tror jag. Oh, yeah, okay och började äta så ren mat, mm. dricka mycket vatten, började röra på mig, minskade alkohol, tog bort nästan socker helt och hållet, och socker är väldigt inflammatoriskt för kroppen. Precis. Och började leva väldigt, väldigt rent. Mm. Och eh, läste, läste mycket om ayurveda och tog många av deras principer. Eh, minskade väldigt mycket på köttmängden, började äta nästan helt vegetariskt mm. och så sagt, bara ren ekologisk mat. Mm. Och tillsammans med det så har jag det här intresset för det spirituella och förstod också hur viktigt det är med liksom just mindfulness och att hamna i liksom harmoni i kroppen. Mm. Så att det var under några år där när jag var så strikt och levde ett väldigt, väldigt liksom rent liv. Mm. Och det gjorde också att jag hade mitt sista skov 2013, tror jag. Okay. Och sen dess uh -huh. har det aldrig kommit tillbaka. Wow. Så att Good jag mm. säger... Jag kan säga helt och hållet att det här, jag har läkt ut mm. den här sjukdomen. Mm. Det känner jag i hela mitt system, att den finns mm. inte kvar. Nej. Men det är också Grävligt. det, där och då jag förstod liksom hur viktigt det är att leva ett holistiskt liv. Och Det mm. här har jag sen tagit med mig liksom i, på alla platser jag har bott, eller i Paris, mm. här i Stockholm som alla är liksom väldigt hektiska, mm. stressade storstäder. Att hela tiden se till att nära mig min kropp med rätt mat, mm. alltid ekologisk mat. Mm. Och Sen kanske man inte kan köpa allt ekologiskt, men då finns det listor. Man kan gå in och kolla på till exempel the dirty Dozen. Och Där finns det en lista på, jag tror det är 15... De 15 mest besprutade produkterna eller livsmedlen och de 15 mest re, de renaste Just det. livsmedlen. Mm. Så det är också en väldigt bra lista jag använt mig under åren. Mm. Och Verkligen för att försöka att minska antalet liksom, gifter i mm. kroppen. om man säger. Mm. Och Samma sak när det kommer till hudvård, Eh, hårvård, smink. Mm. Jag använder endast liksom naturliga verken, naturliga ingredienser, ekologiskt så mycket jag kan. Mm. Eh, samma sak när det kommer till kläder. Mm. Så jag försöker verkligen tänka 360 grader. Helt hur rätt. kan jag i mm. alla områden i livet försöka leva så rent som möjligt? Mm. Så hållbart som möjligt och mm. liksom göra minst impact på både miljö och liksom, hälsa och kropp. Mm. Och eh, det, men också att Jobba med något jag älskar. Mm. Kolla vilka områden i livet som ger och tar. Mm. Just nu så har jag och min man kanske lite kämpigt med en halvt åring Båda mm. jobbar väldigt mycket. Så just nu så känner jag väl att, just när det kommer till relationen, så tar väl den lite energi just nu. Mm. känner att så här, Den skapar lite stress just nu. Och vi har precis på att gå i parterapi. Mm. och Det här kan jag rekommendera till alla. Alltså jag vill nästan säga så här, att mm. Man, för de, alla som jag pratar med mm. Ser att de två, tre första åren med barn är de mest påfrestande. Mm. Så om ni kan hålla ut, om ni kan gå i ett parterapi och försöka liksom att finna en bra kommunikation, förstå varenda sår mm. och bara försöka mötas mitt i allt kaoset och ha acceptans för varandra, då kan man klara resterande år också. Mm. Så det försöker jag tänka på. Ah, fint mm. Ja, nej, det nog, Jag tror att verkligen alla skulle må bra av att gå i parterapi. Det känns ja. som att man lär sig så otroligt mycket. Nej, men verkligen, ja. när jag har kompisar som är singlar som är så inspirerade också. Är så här, mm. nej, men gud, jag vill typ börja, alltså, om jag träffar mm. en partner jag vill typ jag gå i parterapi direkt. Bara ja. för att liksom, få den här djupa kommunikationen. Mm. Och förstå, för att alla kommer in med olika liksom, sår mm. i ett förhållande. Om jag förstår då att men du kanske har ett sår av att inte blivit hörd som mm. liten. Mm. Och Det kan vara en trigger för dig i våra bråk, när du känner att du inte blir hörd av mig. Mm. Men just att mm. förstå vad den andra kommer in med. Det tror jag kommer ge väldigt mycket ja. in i relationen. Kan vi gå vidare till det här lite med maghälsa? Då? Du har ja. ju tagit ett är två stycken av våra hälsotest. Mm. Dels matintoleranstestet och även tarmtest komplett. Ja. Och du har ju haft besvär med magen mm. och jag tänker att det är kopplat till det här du har dragit nu också. Men vill du berätta lite mer om så här, hur har det har visat sig? Mm. Nej, men Det här är så kul att äntligen komma in på för att mm. det känns som att just magen mm. var sista pusselbiten för mm. mig i min hälsoresa. Mm. För att jag har haft magproblem så länge jag minns, Som alltså det är tio år tillbaka i tiden. Mm. Så att Det har nästan blivit någonting som jag har bara mm. vant mig med. Så jag tror att det är, liksom, det är så här det ser ut, det här ja. är det normala. Ja. Men Så långt gick det för mig att jag liksom knappt reflekterade över det fast Nej. jag mådde jättedåligt när ja. det kommer till liksom magen. Uh, under tio år har jag nästan haft konstant lös mage. Mm. Eh, haft jätteproblem efter måltider med uppsvälldhet, alltså ups, alltså uppblåst mage, mm. eh, amen, gaser, mm. eh, låg energinivå i perioder. Mm. Och jag har ju på något sätt, som jag berättar, lärt mig leva med det här och hittat andra metoder som fyller upp mig. Men det här har alltid legat liksom och skavt. Jag har känt att det alltid är någonting som inte är hundra. Mm. Eh, sen har det varit bättre i perioder och kanske som allra värst liksom, under stressiga perioder. Mm. Eh, då stress och mage är ju så himla sammankopplat. Verkligen. Men sen så, i och med att jag ändå känner att jag har med mig så himla mycket kunskap när det kommer till kost och hälsa, mm. i och med att jag också är utbildad eh, holistisk hälsocoach så var det som att jag, jag förstod inte riktigt vad det var jag gjorde fel. Nej. Och sen hade jag en hel del allergier som barn, har fortfarande jordnötsallergi. Just det. Ja. Och hade väldigt mycket korsallergier som liten. Mm -hmm. Men sen har de här växt bort och jag kan i princip äta allting nu utan jordnötter. Mm. Men det jag inser är att det är nog någonting som jag inte riktigt tål i och med Nej. att min mage reagerar på det här sättet och gör. Men jag kan inte koppla det till vad det är. Nej. Det är ju så klurigt och, mm. och diffust. Och jag måste också bara säga till lyssnarna att jag själv är ju på en liknande resa. Nej, men det här är så kul, som, för vi delar ju den här resan. Ja, mm. ja verkligen. Nej, jag har ju också haft magproblem, också, eh, så länge jag kan minnas. Och eh, har också tagit det här eh, matintoleranstestet och tarmtestet. Eh, mm. Så jag har uteslutit eh, livsmedel nu som det här visade i tre månader. Du är ju längre fram. Mm. Men, ja, så vi delar ju den här resan och jag känner ju verkligen igen allting som du säger här. Att man har lärt sig att bara så här... Eller man, man har trott att det, det är så här det är att leva. Alltså att jag kommer ha en strulig mage för resten av mitt liv. Jag förstår inte att man bara liksom accepterar det. Man skulle nej. aldrig acceptera att gå runt med ett blödande sår i tio år. Nej, nej det skulle men, man ju aldrig. Nej, men ändå är det som att magen, det är som att det är så vanligt i vårt samhälle. Ah. Så att det är som att Man, man tror knappt att man behöver... Jag, jag tänkte helt enkelt så här. jag är inte tillräckligt sjuk för att Nej. gå och söka hjälp. Nej. Fast jag lider min mage varje dag i sociala sammanhang. Mm. Efter varje måltid. Ja, men, mm. ja, du vet ju. Ja, men verkligen. Mm. Men Jag kan också känna att man... Eller jag har sökt en del vård också, mm. men kanske inte riktigt... Eller att man, man hamnar i med den här slaskdiagnosen IBS och sen mm. så... Ja, men, så kommer man inte så mycket vidare. Utan, eh, ja, det handlar lite om att så här, ah, men du får lära dig att leva med det. Och Magkatarr, jag får ta liksom, mina tabletter. Och, mm. så här. Eh, och ibland så kanske jag behöver ställa in en träff med en kompis för att jag har ont i magen. Eller, mm. liksom, så. Och bara, ah, det är så det är. Ja, men det är hemskt för att det tar så himla mycket energi men, åt mm. att ha liksom, just magproblem. För att Magen styr ju allt. Mm. Så att, nej, men, för mig var det en sån gåva att mm. just få... För jag började med att göra ert test, det här där de ma uh. testade 80 stycken olika livsmedel. Yes. Varav jag testade, för man kan få grönt, gult eller rött. Rött indikerar att du har en, men det är en kraftig reaktion uh. på just det här livsmedlet. Och Jag fick det här på så många livsmedel. Mm. Um, Minst du vilka? Ja, men alla mejeriprodukter, mm. gluten, äggvita, mm. lax, alltså kikärtor, linser, potatis, ris. Men det, var, det var så mycket. Så mm. att det visar också en indikation på att jag kunde ha något som heter läckande tarm. Mm. Att min tarm har på något, släpper igenom, alltså är genomsläpplig. Och, men det i kombination med mina födoämnesallergier som jag hade som liten, så mm. visste jag att så här, det rör sig nog både om läckande tarm, men även om eh, intoleranser mot vissa livsmedel. Mm. Um, men det jag började göra då var att... För att det här var så kul för att um, många var varit här bara, men hur har jag lyckats hålla det här? Men jag var liksom, mm. samma sak när det kommer till det här svininfluensavaccinet. Det här med mm. att nu ska jag läka ut det här. sjukdom Lite samma men, känsla gick jag in i det här med. att Jag skulle vara stenhård från mm. dag ett. Jag ska utesluta allt på röda listan mm. i minst ett halvår upp till nio månader. Mm. Och Det har jag gjort fram till bara nyligen. För det mm. här var ju, Jag tror att det var nu sju, åtta månader sedan jag tog testet. Ja, ah, det är Så, pass. så ah. nu har jag börjat liksom intressera lite. Mm. Men det som hände var ju att eh, jag fick tillbaka så mycket energi framförallt. Mm. För att matintoleranser, det, är inte bara, det skapar inte bara liksom magproblem i form av ont i magen, uppsvälld mage, hård mage, lös mage. Utan det, är ju, det jag tyckte var jobbets var ju allt annat som järndimma, mm. trötthet, eh, dåligt minne, mm. eh, seg, men, att man seg och liksom låg energi. Mm. Det tycker jag har varit det absolut värsta. Exakt samma för mm. mig. Alltså det, är just och jag, det var inte förrän jag började på holistik eh, som jag Heller hade förstått den kopplingen. Att Nej. Det är ju kanske för alla mina magproblem som jag Nej, men är så otroligt trött i huvudet och liksom verkligen inte kan tänka klart. Och, ja, men helt så här, man står och, eh, och tappar ord i ja, samtal. och exakt. man är, liksom, mm. ja, är Exakt. Det, det är samma här. Mm. Och Jag förstod liksom kopplingen däremellan när jag väl började utsluta. Mm. Och bara det här, för att jag, har ju ätit, jag ätit era matsmältningsenzymer. Mm. Det har ju också varit min absoluta räddning. De tar mm. jag till varje måltid. Mm. och Att kunna äta en stor lunch, ta de här enzymerna mm. och efteråt inte ha det minsta ont i magen, inte bli det minsta uppsvälld, inte Nej. några gaser, ingenting. Mm. Det är som, en, som ett, helt, det är ett helt nytt liv. Mm. Mm. och Sen så är det så kul, för att, eller intressant, för att jag har som sagt börjat tillföra, och testa lite nu då, mm. efter den här tiden. Lägga till kanske mjölk och ja. sen vänta fyra dagar. och se. För att man, Det är ju det med intoleranser också. Att ofta får du kanske inte något eh, utslag direkt eller några symptom, Men det kan ju också komma fyra dagar, sen, upp mot fyra dagar senare. Mm, mm. Och Det är det som också är väldigt lurigt när det kommer till matintolerans. Att du inte riktigt vet vad det är du har ätit, om du har ätit mycket olika livsmedel. Mm. Um, Nej, det är därför det är så smidigt att ta ett sånt typ av test. Alltså där man kan få liksom lite, någon indikation på vart man ska börja. Exakt, var man ska för börja. lägga lägga är ju så ja, för att Det är ju annars. mycket annars. Mm. Att, att det, det kräver ju sin tid. Mm. Um, men då vet jag att det var en middag i somras. Jag, jag skulle på typ två dagar. Mm. Det här var kanske på torsdagen. Jag skulle på middag på lördag. Mm. Och Jag var hemma, det hade ingenting i kylskåpet. Skulle göra sötpotatismos och tänkte så här. Men jag prövar... Om För att olivoljan var slut, jag bara, men jag prövar att lägga i en stor klick smör. Mm. Körde på det, åt det, jag hade inte ätit det på några månader. Mm. Två dagar senare på den här middagen, jag var så trött. Okay. Jag hade så uh. ont i magen, jag, hade, jag kände mig uppsvullen, jag kunde inte uh. hänga med i samtal. Och jag bara satt vet, under middagen och bara så här, la så mycket energi på att liksom så här, oh, du vet, hålla igen. Uh. Liksom så här, ja, med gaser och allt oh, vad det kan vara. Uh. och insåg att så här, men gud, så här brukar det vara för mig på var och varannan middag för. Uh. Det var ja. så här jag brukade må. Ja. Och insåg sen liksom hur, vilken skillnad det här har gjort för mig att förstå vad det är jag kan äta och inte äta. Ja. Det är som att jag har fått ett helt nytt liv, alltså en helt, um, helt ny energi. Ja, mm, mm. oh, Shit vad häftigt, Nej, men mm. jag känner verkligen igen, jag kan relatera till nu när jag för jag har också uteslutit liknande... Ja, hur litnande... känns det för dig? För nu är det tre månader in. Ja, tre Var månader in. Nej, men eh, framförallt så är det ju energi. Och mm. eh, att jag inte har hjärndimma på samma sätt. Utan den är så så, så mycket bättre. Mm. Eh, och Sen så känner jag ju verkligen att jag inte alls är lika svullen i magen. Och Precis som du så äter jag ju eh, måltidsenzym till, till maten. Men jag äter också magsyrabalans. Mm till maten. Eh, och Det gör också att jag inte blir liksom svullen på alls liksom, om jag inte stressar. Mm. <laughs> nej, men det är det är ska man säga. det är all liksom. stress påverkar ju, vare det, gör Bara det. Man, man har intoleranser eller inte. Alltså nej, men exakt, det mm. verkligen. Eh, och att tugga maten ordentligt är ju viktigt också. Ja, men det... eh, nej, men så som jag gör liksom rätt på det här viset och tar måltiden enzym och magsura balans så, så blir jag inte svullen och jag blir liksom inte gasig och äh, ja, ing, inget sånt. Mm. Äh, så det är ju också ja, så himla skönt. Men precis som du säger, man glömmer nästan bort nu när det är väldigt bra hur det har varit. Mm. Äh, och Jag har under den här tiden också försökt undvika socker ganska mycket. Mm. För jag vet att jag kan få väldigt ont i magen av att äta godis, liksom. ja, men Jag, kan, jag vet nu inte jag ätit, alltså jag tror inte jag har ätit läskgodis på tio år. Mm. <laughs> eh, uh, uh. Och jag, men jag minns för när jag pluggade, mm. då kunde jag och min kompis i mål, tillsammans med, gå till Hemmakväll och köpa mm. en mm. stor påse lösgodis. Mm. Men dagen efter kände jag mig bakis. Uh. För det är så mycket kemikalier mm. och sen socker och du mm. vet alla färgämnen. Så jag var bakis efter att mm. jag ätit godis. Det, mm. det var den upplevelsen jag mm. hade nu också för ett tag sedan. För jag var ändå så såhär, nu ska jag läsa på innehållsförteckningen. för Jag var, hade lite PMS och var så här jag, jag vill ha någonting annat. Mm. Liksom. Eh, och läste på innehållsförteckningen till liksom alla godisar eh, och vilka jag kunde äta. För jag kan heller inte äta gluten eller mjölkprotein eller ja, Det är massa ris och eh, allt möjligt. Eh, men och Då hittade jag några godisar, eh, köpte hem en påse åt eh, dem. och Alltså jag hade så i magen dagen efter. Mm. Och jag, det var också första gången sen jag började utesluta eh, de här livsmedlen som jag behövde liksom, eh, gå upp på natten och ta en tablett liksom, som suger upp magsyran. Typ. Mm. Eh, så då blev det så tydligt att såhär, gud, det här gjorde jag var och varannan liksom, dag mm. tidigare. Och hur man känner att såhär, det är ingenting i hela världen är värt att må så här. Folk är såhär, mm. saknar du inte det där? saknar du inte det där? Men nej, att, jag, att må så här mm. jämfört med hur jag mådde för det slår allt. Mm. Nej men jag håller med, verkligen. Mm. Och det är klart att, eller för, Hur känner du kring liksom, den här biten att, att eh, utesluta liksom, gentemot andra, eller att vara jobbig, mm. <laughs> vill säga, tycker jag i alla fall. Mm. Eh, hur känner du kring det? Att, nej, men Här har jag övat jättemycket ah. för där har jag varit en jag är väl en väl recovered people pleaser. Du vet, mm. när man vill att, alla andra i rummet ska må bra, man vill inte liksom, att någon ska känna sig eh, men obekväm på grund av dina beslut. Eller bara det här, tacka inte inte alkohol och de mm. andra blir så här. Vet, man vill inte vara en stämningsförstörare. Men eh, där är jag helt, alltså de senaste åren har jag helt gått in i min... Liksom. Men jag tror att mycket av det kom också just när jag hade den här autoimmun sjukdomen. Att jag lärde mig att det här är för min hälsa, så att jag, mm. jag skiter i mm. vad folk tycker och tänker. Och sen, vet jag, så vet men, jag var hemma hos min farmor och hon bjuder mig på en bulle som jag tackar nej till. Mm. Då kan hon vara så här: äter du inget socker? Bantar du? Mm. Mm. Alltså, de förstår ja. inte riktigt den, vissa. Utan vissa kanske blir väldigt provocerade. Men det kan också vara att det speglar någonting i dem. Att de kanske vet att det här är inte är bra för min kropp heller. Nej. Så att det blir som en liksom trigger istället. Ja, absolut. och Sen så eh, sen så är jag egentligen ingen person som gillar att förbjuda saker och ting. utan jag har mm. alltid varit gått väldigt mycket på det här 80-20. Mm. Regeln innan jag just började med det här då, eh, matintoleranstestet. Där jag har liksom 80% ätit det som jag vet är bra för min kropp. Mm. Och näring och liksom försätter med liksom, eh, ekologisk mat, lagar från grunden och bra mat. Mm. Och där 20% har jag ätit det jag är sugen på, det jag känner för. Jag känner mm. att det är väldigt sunt att ha den balansen. Mm. Men nu är det för min så att skull. Då kan jag stå starkt i det och då kan jag också förklara för folk att just nu så genomgår jag en um, utredning för min mm. mage och uh, nej jag kan inte äta det där. Nej, jag behöver göra det här. Jag liksom. behöver det jag mm. har haft det i tio år. så. Ja. Nej, <laughs> exakt. Det är inte hållbart. Nej, Jag håller med. Nej, men det är just Som en man får grejen, bara... att behöva vara jobbig ändå ja. känner jag. Men det är ju en bra utmaning. Att... Det är jättebra att öva på att vara så starkt i sitt ljus, så stark ah. i sig själv. Ah. Jag känner att um, men Det blir som en rolig utmaning där man bara får... Jag kan säga såhär, liksom, innan släktgrejen eller någonting där det mm. kan vara liksom lite triggat. Mm. Eh, nästan var så här, Men vet så här, nästan hoppas på att få någon kommentar bara för att få öva. Ja. <laughs> men, eh, ja. ja men de kanske har vant sig nu lite. För nu har det ändå jag varit tror det. Och det lång är så här, tid. Det har varit under mm. så lång tid nu mm. så att folk vet ju att nej, men jag, är ju en sån här, jag är en Jag är hälsonörd. Mm. Mm. Det är ingen idé ja, att det, Nej Det här är jag. Ja mm. men du hade testat smör nu. Har du liksom testat återinföra mm. någonting annat? Ja, men nu har jag börjat återinföra. Eh, men efter den reaktionen så har jag faktiskt eh, helt utslutit mjölk. Mm. Det känner jag också intuitivt. För i det här i Uh, jag är väldigt mycket för att följa magkänslan, intuitionen. Mm. Och där känner jag in att mjölkprodukter tror jag inte jag ska äta. Sen Nej. vet jag inte om det är, för att jag reagerar på mjölkproteinet. Sen mm. så vet jag inte om det är just laktos eller mjölkprotein. så, Nej, så det, det ska kan man ju jag, undersöka. Precis, uh. så det ska jag undersöka lite längre fram. Uh, gluten har jag inte lagt till ännu, för Nej. det känner jag också är någonting jag vill avvakta med. Mm. Jag har däremot börjat lägga till lite soja, typ mm. tempe tofu, som mm. var en stor del av min kost innan. Och Det har jag märkt att jag inte reagerar på, vilket Nej. är jätteskönt. Mm. Det, det är liksom en stor del av min kostcirkel. Mm. Um, och uh, sen så uh, kikärtor, var också så här jätte, alltså det har jag ätit väldigt mycket av mm. innan. Uh, men där har jag märkt att det reagerar fortfarande. Mm. Uh, mm. Och det var... Igår, jag visste att vi skulle ha en intervju idag. Mm. Jag hade inte ätit lunch, klockan var tre och jag var så hungrig. och Det mm. enda stället som fanns där var ett falafelställe. Mm. Då kände jag, så här, ska jag ta risken? men jag håller på att hungrig ihjäl. Okej, okay, men jag köper en falafeltallrik. Ah. Um, men sen så kände jag idag när jag vaknat, jag får sota för det. För att jag, idag mm. känner jag mig lite så här vet det här hjärndimman, lite mm. så här trött. Mm. Sen har jag också sovit två timmar natt, så det kan ju också ha sin förklaring. Ja, men men jag kände också i magen liksom, på kvällen allting, att det här var nog inte liksom, jag är redo för att introducera än. Mm. Så därav att jag idag sitter och letar lite ord, för det är det som händer för mig framförallt. Jag har mm. haft min podd i fyra år. Där jag ibland tappar ord helt och hållet. Mm. Sen har jag också varit gravid, ammat och jag har liksom en tvååring hemma. så Det är mm. också såna orsaker. Men det är så jobbigt tycker jag, när man inte har en fungerande hjärna. När man ja. inte hittar ord, mm. man hittar inte meningar utan man bara fiskar liksom, i tomma luften. Mm. Det kan jag tycka är enormt frustrerande. Mm. Speciellt när jag har liksom, ett mind som är så liksom, aktivt. Mm. Så det är som ett, ibland så är inte mindet och munnen, det är som att den kopplingen bryts. på något ja, sätt ja, ja. Men Jag relaterar jättemycket och jag är inte barn eller liksom, mm. amningshjärna. Mm. Jag har kunnat eh, skylla men... på det men jag ja. bara, nu har jag inte fått halvt, jag vet inte hur länge man kan skylla på <laughs> <för> det. <laughs> nej, ah, nej, jag tror att det är magen som ja, har ställt till det. det. det är faktiskt väldigt jobbigt. Nej ah. mm. gud, så jobbigt. Men vad är dina förhoppningar här nu då framåt, liksom, kring läkningen mm. med magen? Nej, men mina förhoppningar är ju att jag ska ändå läka ut alla intoleranser. Mm. Eh, för att jag har ändå tro på att allt är eh, energi. Mm. Och även liksom alla intoleranser och sjukdomar är på något sätt stagnerad energi eller någonting som inte flödar som det ska i kroppen. Mm. för Jag tror på det att varje sjukdom har en emotionell orsak också. Mm. Så just när det kommer till mina intoleranser så, så har jag verkligen tro på att jag ska läka ut det här. Så det jag framförallt haft fokus på de här månaderna är att läka tarmen. Mm. Om det är så att jag haft en läckande tarm, vilket det indikerar på i och med att jag testar så, så, eller att det var rött på så många olika livsmedel. Mm. Så har jag haft väldigt fokus på det, Det jag har bland, annat, bland annat ätit enzymerna. Mm. Och det här, vi pratade om det innan, previtalis, -pulver, ja, previtalis. Mm. Som är probiotisk pulver. Ja precis, det är prebiotika. Ja precis, prebiotika. Och och ja, men gjort massa annat för magen. Liksom. Bland annat minskat stress, sett över, men framförallt fått in mer mindfulness i mitt liv nu. I med en lite halvstressig vardag med jobb och mm. min son och verkligen tänka på att ta tiden att stressa ner. Som vi pratade om i början, att stress magen är ju också... Så sammankopplat. Ja. Nej, men verkligen mm. Ja, nej, man måste ju göra flera olika saker. Liksom. Ja. Det, vad gör du för, för din mage? Det är kul att höra från ja. insidan, liksom experterna där på Holistic. Ja men exakt, nej men gud, vad, jag gör ju massor. Det är ju dels eh, alla de här kostförändringarna, eh, att jag utesluter de här livsmedlen nu. Men eh, sen är det ju också eh, meditation, eh, mediterar. Och typ varje dag. Eller jag försöker verkligen få in det varje dag. Och jag märker att det också gör mycket för mitt huvud och att komma ner varför För jag tror precis som du säger att jag också är en person som är mycket uppe i huvudet. Det är mycket tankar som snurrar där. Liksom, mm. alltid eh, Ja, Träna, eh, att eh, ha, alltså, se över sina relationer. Känns som jag också har gjort mycket mm. kring de senaste åren. Eh, Sömnen är jätteviktig. Ja, sömnen. Eh, Sova bra. Men det är just det här med holistiska, allt, in, allt, all, hänger, allt, ihop. allt, allt hänger ihop. Allt påverkar vår hälsa. Mm. Men vi har inte gått in så mycket på det här tarmtestet också. som ja. du tog. Eh, vad visade liksom resultatet där? Ja, för det tog jag då, nu ska vi se, i, jag tror att det var i augusti, mm. april, maj, juni, juli, augusti. Så fyra månader ungefär, fyra och en halv månad efter, jag hade börjat göra de här förändringarna. Mm. Och det var ju väldigt intressant och väldigt positivt mm. att få resultatet. För att då gick jag igenom det med en av era experter, mm. varav han sa att eh, ditt test ser jättebra ut. Mm. Ehm, mm. Han bara, det finns lite små Uh, små grejer som jag, jag kommer gå in på. Men uh, uh, overall så ser man verkligen att det är mycket som hänt när det kommer till din tarm. Vad testet visar så har du inte heller någon läckande tarm. Utan uh, allt ser well. bra ut, men det som du saknar är just när det kommer so till goda bakterier. Så jag ska fortsätta äta probiotika och prebiotika. och Sen så saknar jag också en enzym som bryter ner fett. Mm -hmm. Det här var så intressant för att ibland efter jag äter viss typ av mat så kan jag ibland må lite illa och mm. känna att liksom, det känns lite obekvämt. Mm. Men då är det ändå mat som är på den gröna listan som, som jag kan äta. Just det. Men då visar det att i och med att jag saknar den här fettenzymen så kan inte min kropp bryta ner fett. Mm -hmm. Och där känner jag att allt alla pengar man har lagt på alla avokados och olivolja och alla nötter. Och det var Kul att det här fett, alltså de här nyttiga fetterna bara har gått rakt alltså rätt igenom systemet. Oh. Um, så där sa han att jag skulle fortsätta äta enzymerna. Mm. Till, verkligen till varje måltid så är det mm. jätteviktigt att jag fortsätter att mata mig själv med de här enzymerna. Uh, så det var väl det som, som var liksom de två grejerna som stack ut i testet. Mm. Uh, så, att jag ska fortsätta, så jag fortsätter äta just eh, prebiotika, probiotika och de här enzymerna. Mm. Och det kommer jag nog göra ett tag tills dess att jag känner... Men just nu känner jag att jag inte vill sluta för att jag mår så bra. Mm. Men där får jag se. Vet du hur länge man ska fortsätta äta? Jaha, enzymerna? Ja. Oj, det är ju lite beroende på din mage tror jag. Alltså, mm. jag, jag tror nog att jag alltid kommer behöva stötta min matsmältning ändå, för jag tror mm. att jag har en låg matsmältningsförmåga. Liksom. Mm. Eh, så att det är, jag räknar nog med att det är någonting som jag kommer få göra. Sen kanske man inte behöver det till alla måltider utan mm. det beror ju på och givetvis eh, när tarmen har läkt ordentligt. Jag vill bara säga till alla också, jag är inte näringsterapeut. Mm. <laughs> <Så ni vet. laughs> jag tänkte så här inside info. Ja men back exakt, back det här med, in. exakt, det här är mer vidarebefordring av inside mm. info. Så jag jag tror att eh, när jag har läkt min tarm att, mm. att det är säkert eh, vissa måltider som jag inte kommer behöva tillsätta måltidsensym eller magsyrabalans till. Men eh, mm. det kan också vara så att jag behöver det. Eh, Precis, mm. för det jag har fått lära mig är att stress kan ju också plocka bort mycket av de här enzymerna mm. i kroppen. Och, eh, också sjukdom och andra, andra. Saker. Mm. Men, nej, men som det ser ut nu så kommer jag fortsätta tills dess att jag känner att, intuitivt att jag kanske inte behöver det till varje måltid, men just nu så känner jag verkligen att jag behöver stötta tarmen mm. i den här liksom, läkningsresan. Mm. Men där känner jag fortfarande, liksom, som jag sa i början, en sån stor förändring och jag är så glad över att jag gjorde båda de här testen, framförallt mm. också nu sista testet där när jag fick reda på just förklaringen till liksom, illamåendet i ja. vissa måltider. Och, mm. Och jag, Nu märker jag också att jag, jag mår inte illa igen. Efter jag Vad fick du då dana. för rekommendation? Då att då, då var det enzymerna. För ja, det var I en de här mm. matsmältningsenzymerna så finns just den här enzymen som bryter ner fett. Men han sa också att om det är så att jag känner att det inte är tillräckligt mm. så kan man även äta endast den enzymen. Mm, att okay. ha det mm. eh, separat. separat som men är det att du har höjt dosen eller är det att du bara har tillfört, eh, för du åt inte måltidsenzym innan? Eller? Jag åt det lite till och från mm. men det var inte till varje måltid. Så jag tror att efter eh, i augusti så har jag verkligen börjat äta det till varje måltid. Mm. För innan så... Så ja, men tog det lite ibland. Men mm. nu har det verkligen mm. blivit att jag, går, jag liksom inte mitt hem utan min lilla nej. burk väskan. Nej det är inte jag heller. <laughs> nej. Och Vad visar testet till för till dig? Lär. För Du var också gjort samma. Ja, nej, men då hade jag eh, en överväxt av onda um, Jag tog det här testet innan jag tog mitt mat mm. matintolerans test kan jag säga. Så jag, Det testet tog jag kanske i april eller någonting. Mm, för det han sa att han det sa han till mig också, mm. att det hade antagligen sett helt annorlunda ut om du hade tagit det här innan du har gjort, Aha. i och med att jag har också varit så strikt med och verkligen inte ätit någonting på röda listan. Så sa han att det har jag också gjort jättemycket. Exakt, mm. säkert. Det tror jag med. Och det skulle säkert vara helt annorlunda om jag tog det testet Ja, nu. men det är det jag tänker. Eh, ah. Verkligen. Men då visade det att jag hade överväxt av eh, viss typ av onda bakterier eh, mm. i tarmen. Vilket också kan vara en indikation på att jag... Eller för Det är i tjocktarmen. Eh, men det kan vara också en indikation på att jag har SIBO. Mm. Alltså överväxt av bakterier i tunntarmen. Och, ja, men det var framförallt onda bakterier som kommer av att man äter för mycket protein och fett. Mm -hmm. Men jag är ju fortfarande ganska i början av den här resan så att det finns ju fortfarande mycket kvar att göra. Men man kan ju göra en liksom, SIBO-kur och liknande. Vi får se vad jag gör framåt. Mm. Jag kanske kan berätta mer mm. <laughs> längre fram. Har du kunnat mm. hålla dig från att äta från den här listan, eller har du... Ja. Ah. Nej, nej, men det har jag. Jag har precis som du gått mm. in med all-in. Liksom, jag, jag satsar på nio månader eh, mm. att utesluta helt. Men jag har också nio månader för... Ah, nu prövar jag lite mjölk, men jag tänkte smör fick jag höra inte är lika illa som till exempel, är det mjölk så, som mjölk mm. eller typ yoghurt. Så jag ska hålla det också strikt i nio månader. Gluten och liksom allt annat andra tänker jag också. Mm. Så spännande. Ja, det börjar ju bli dags att avrunda här. och jag tänkte, Vi har en fråga som vi alltid ställer till våra gäster. Mm. Vad är ditt bästa hälsotips just nu? Hur ska man bara kunna välja ja, Det är klurigt. <laughs> det här är väldigt aktuellt för mig just nu då jag går en breathwork-utbildning. Mm. Men det är just andetaget att och vikten att andas genom näsan och inte genom munnen. Mm -hmm. Det här är ett stort liksom, lifehack när det kommer till hälsan. Då, um, munandning kan leda till en rad olika liksom, besvär för kroppen. Allt från liksom, uttorkning till högt blodtryck, till övervikt eh, till um, sämre sömnkvalitet. Men det finns liksom, en rad olika Um, symptom mm. för kroppen när, när det kommer till munandning. Okay. Um, och där andning genom näsan. Vi, jag tänkte på det här om dagen för att uh, barn börjar ju inte andas genom munnen förrän de är runt ett halvår. Mm. Och då tänker jag så undrar om kroppen är så smart att de har liksom skapat människan så här för att vi ska få in en rutin av att andas genom näsan. Att det är det vi måste öva på vårt första halvår i livet. Mm. För att sen ta med oss det genom livet. Oh. För att när vi andas genom näsan så syresätter vi vårt blod, eh, så som det ska syresättas. Vi filtrerar bort eh, eh, orenheter i luften, avgaser, vad det nu kan vara, partiklar. Vi värmer upp luften. Vi behåller fukten genom att eh, andas genom näsan. Så det är så mycket som hör till, som, som som leder till en bättre hälsa genom att bara andas i näsan. Så det här har jag förstått är liksom a huge, huge thing. Oj. Att andas i näsan. Och det här kan man också öva på, tungplaceringen. Mm. Det har också varit lära mig, att den tungan ska alltid ligga i gommen. Mm. För att när vi har tungan i gommen så kan vi inte heller andas genom munnen. Mm. Och det är där som tungan ska ligga placerad i gommen. Gud, jag känner och. att jag aktiverar det här nu. Så jag bara sitter och andas genom näsan. Och ja, men precis. Jag blir medveten att... om placeringen. Ja, men <laughs> Jag blir så medveten om det här för att jag har haft en tandställning nu i ett halvår, i mm. visserline. På grund av att mina tänder har flyttat sig. På grund just av tungan, för att jag hade något som heter infant swallow. Där jag hade en reflex att varje gång jag svalde så tryckte jag tungan framåt mot mina tänder. Mm. Så det förflyttade förflyttat hela liksom överkäken, eller tänderna där. Så nu har jag fått, fick jag några månader innan jag skaffade anställningen öva just på att placera tungan rätt, så som den ska ligga. Så varje gång man sväljer, ska tungan liksom upp mot gommen. Och det här förhindrar också att man andas in genom, näsan för att, eller in genom munnen. För att när du har tungan i gommen, så kan du inte andas genom munnen. Det är omöjligt. Mm. Okej, vilket tips. Mm, så googla... Ah, cool. Nu är jag ju mitt i breathwork-utbildningen men om man vill ha mer information så är det bara att googla. Mun och näsandning. Det kommer komma upp hur mycket som helst. Ah, bra tips. Mm. Tack snälla för det. Och Om man vill komma i kontakt med dig eller med Holy Crap vart, vart vänder man sig då? Antingen så kan man komma i kontakt med mig på min Instagram, Amanda McLean. Där delar jag mycket just kring Ja, men, hälsa, välmående, livet är stort, somatiska mm. känslor. Ja, självutveckling. och Sen mm. så har vi också Holycrap official på Instagram. Där man kommer i kontakt med Holycrap och både mig och Matilda. Mm. Och sen vår podcast Holycrap podcast. Snyggt. Mm. Tack så jättemycket för att jag fick komma hit. ja men Tack snälla för att du kom hit. Det mm. var så himla intressant att ha den här konversationen med dig. Skriv mer än gärna till oss på Holistic Sweden, på Instagram eller Facebook om du har några följdfrågor eller tankar om dagens avsnitt. Eller om det är någonting som ni vill att vi lyfter i podden Framåt. Och På holistic.se hittar du inte bara våra kosttillskott utan du kan även under fliken Holistics Värld inspireras av artiklar i vårt magasin. Där hittar du även mer information om hur du anmäler dig till våra kostnadsfria utbildningar. Det här programmet görs på Beppo. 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 Beppo.